Patrik Sjöberg ska vara med i Let's Dance. Ja. Gör du den här gesten för det? Nej, inte än i alla fall, kan jag säga. Du, det här känns ju väldigt, väldigt oväntat. Ja, jag har inte riktigt fattat själv varför jag har tackat ja än. Så att, vi får se. Jag vet ju att du har fått frågan många, många gånger. Och ja, kategoriskt tackat nej. Ja. Och nu står du här ändå, nästan med dansskor på fötterna. Ja, så illa är det inte. Nej, jag vet inte. Jag har ju tackat nej jämt. Men jag kände att ska man göra någonting som man inte är bekväm med och absolut är utanför sin egen comfort zone, så är ju Let's Dance kanske det ultimata. Och vi har väl tränat några gånger nu och jag känner ju att det är ju inte min grej. Och vi får se vad som händer. Men du ångrar dig inte väl? Och det kan jag säga att jag har gjort. Men nu är det lite sent. Ja, det är lite sent att göra det nu. Ja. Du, vi har ju hintat lite grann att du ska komma hit den här morgonen. Jag har droppat lite fakta om dig utan att röja din identitet. Och det var lite konstiga fakta som min researcher har lyckats hitta. Så du ska få berätta lite om dem. Den första var, han blir det nu då, har en gång blivit snuvad på ett storverk av en flygande matta. Okej. Sotomayor tog mitt världsrekord 88 och jag hade chansen att ta tillbaka det 89 i Zürich. Och det var perfekta förhållanden och jag hoppade 2,36 och höjde till 2,44 då. Och helt plötsligt från att det var 28 grader varmt, vindstilla, så kom det en storm och alltså lyfte hela höjdhavsmattan som väger då kanske 500-600 kilo och bara flög iväg. Det är helt otroligt. Och där stod man och var redo och försökte sätta ett världsrekord och det kändes... Jag tror inte på Gud eller någon som övre makt det var, men då började man fan undra vad som var på gång. Att det inte var meningen helt enkelt? Nej, det kändes det. Även då Sotomayors coach sa det att Sotomayor blev räddad idag för att det som du gjorde precis innan, det bara blåsa, det tydde på att du sätta världsrekord. Och det är klart att det är ju ingen tröst, men... Det var jobbigt. Uff, det förstår jag. Men då vet vi vad det handlar om i alla fall. Sen hade vi en annan fakta som var... Han påstås en gång ha asfalterat sin trädgård med motiveringen att han inte gillar trädgårdsarbete. Stämmer det här eller är det en skröna? Det skulle kunna stämma. jag hade hus innan jag flyttade från Sverige på 80-talet. Och det var en ödetomt som de byggde och... jag flyttade in i huset och jag brydde mig inte om tomten så att den fick ju växa fritt. Och jag tyckte inte liksom att det har varit ödetomt i många, många år, så varför ska man ta hand om den? Så att grannarna, de samlar ihop hela gatan och kom och ringde på och förklarade att så här kan det se ut. Då fick jag en granne att sköta min trädgård istället. Så att, det blev kanske den snyggaste trädgården på hela gatan. Men det hade kunnat sluta med att du faktiskt hade... Ja, det var det, antingen det eller att asfaltera hela trädgården. Ja, men det är bra. Då har vi i alla fall rätt ut de där faktorna. Nu, då återgår vi till dansen helt enkelt. Mm. Vad har du för erfarenhet av dans? Absolut ingenting, kan jag säga. Det är, när man börjar hänga på nattklubbar så har det väl ett nödvändigt ont om man försöker få en dam med sig hem. Så att det var antingen 5 i 3 eller 5 i 5. Eller också var det taxikön. Så att, och då kanske inte var de värsta movesen? Nej, absolut inte. Då har det så röra sig så lite som möjligt. Så att, det är på den nivån jag är. Vad tänker du då kring att ge dig in med det här med dans? Är det något du har varit intresserad av att lära dig eller har du överhuvudtaget inte reflekterat? Jag skulle kunna ljuga och säga nu att ja visst. Men nej, det är ju ingenting som... alla säger väl att de som varit med, de fortsätter att dansa efteråt. Jag kan nog garantera att jag inte kommer att dansa efteråt. Utan, det är som sagt, det är att göra saker som man inte är så bekväm med. Det blir en liten utmaning och det kommer vara nervöst och... jag bjuder på det. Folk kommer att skratta i alla fall. Det är en sak som är säker. Men du som är van att tävla på så hög nivå, idrotta på så hög nivå, klarar inte du att hålla nerverna i styr och verkligen fokusera när det gäller? Jo, men då det är lätt att kanske tänka så, men jag har ju tränat höjdhopp då, eller de andra grejerna jag tävlar i hela mitt liv. Nu har vi 4 veckor på oss att lära oss någonting och det är ju självklart att man får ju inte någon mental styrka av det, utan som sagt, jag har ju gjort några träningspass här nu och det känns ju inte som att jag har det i ryggraden eller i blodet i alla fall. Så att nervöst, det kommer jag ju definitivt vara. Du kommer ju att dansa med Maria Bild som förra året dansade med Oscar Schia och var med i finalen faktiskt. Ja. Hur känns det? Vad har ni fått för kontakt? Ja, hon har ju tålamod och det är någonting som behövs med mig tror jag. För jag har väldigt svårt att... Vi har tränat gången här nu och
bara att räkna stegen är ju lite svårt. Och sen när vi satte på musiken är plötsligt, då funkar det inte alls. Va? Så att vi ska kanske köra utan musik den här gången. Då kanske det funkar. Ja, men det kanske kan bli något nytt i programmet. Mm, mm. Ett nytt moment. Tyst dans, helt enkelt. Hur ska det gå för dig då, som alltid har tävlat ensam och är känd för att alltid gå dina egna vägar och kanske vara lite av en ensamvarg och hålla sams med en partner och samarbeta? Jag lägger allt ansvar på Maria, så att det är inga problem. Jag, går det bra så kanske jag tar åt mig. Går det dåligt så får hon ta oss med. Så får hon ta oss med. Ja, men det är väl rätt inställning, helt enkelt. Det är ju ganska tufft att vara med i Let's Dance. En del är ju med för att gå ner i vikt, till exempel. Det behöver ju inte du. Nej. Men det är ju stor skaderisk. Och du har ju haft en del problem med skador under din karriär. Mm. Du hade ju 4 diskbrock 2000 och en del andra skador. Hur tänker du kring det fysiska? Jag tränar ju varje dag nu, så att... Jag sa andra saker, så att det tror jag inte. Gå ner i vikt är ju inte min motivation. Det förstår att Steffo har som motivation. Och han har till och med en motionscykel stående där nere. Så att han, han har verkligen gått in för det här. Det har inte jag som mål, utan skaderisken, jag vet inte. Den är väl lika stor för alla kanske. Jag kommer nog inte ta i så mycket så att jag ska skada mig. Det kan jag inte tänka mig. Vad är ditt mål då? Du är ju vinnarskalle. Se, när man nu kommer igång så är det klart att då vill man ju... Jag ska slå Steffo i alla fall, det är ju helt klart. Men han är ju lite bonde, så att han har väl säkert varit på dansbanan och hållit på i sin ungdom. Så att, han är ganska kaxig faktiskt. Steffo? Ja. Det vet jag. Han, jag har inte sett honom dansa, men han tycker nog själv att han är ganska duktig. Han tyckte han var duktig i allting, kommer jag ihåg. När han var journalist också. Så det kommer bli lite kamp eller ner där på något kanske. Sätt? Ja, det låter lite spännande. Du vet, Markoolio som vann förra året, han satte ju pengar på sig själv för att han skulle vinna. Du gillar ju också att spela. Är det något du kan tänka dig? Ja, men jag är också realist, så att det kommer nog inte hända. Du kanske spelar på någon annan istället. Ja, det är mycket möjligt. Hur tror du att du kommer att komma överens med juryn då, Tony Irving? Nu ska jag vara ärlig, jag har faktiskt inte sett programmet på väldigt, väldigt många år. Min dotter tittade på det tills hon slutade och se på det för 5-6 år sedan. Så att jag har lite dålig koll på juryn, men jag kommer nog inte käfta emot i alla fall. För folk som kan dans, de har nog rätt. Så att jag kommer ta åt mig kritiken och kanske försöka förbättra mig om jag går vidare till veckan därpå. Det är nog en väldigt bra taktik, tror jag. Ja. En annan sak som du är ganska bra på, som vi såg i Mästarnas mästare, är bland annat att psyka dina motståndare. Ja. Kommer du använda dig av den taktiken här? Det är ju när man känner att man har någonting själv som är bra. Och just i det här tillfället så känner jag väl inte att jag är riktigt bekväm i dansvärlden. Så att... Det är klart att när ni väl kommer igång så är det väl möjligt att någon får höra någonting. Men jag tror jag kommer ligga lite lägre och ha en annan ambition än jag hade i Mästarnas mästare. I alla fall de första veckorna. Ja, sen kanske det växer, det vet man inte. Men du har börjat träna. Ja. Ja, då måste man ju äta ordentligt. Ja. Mm, så du ska få stoppa i dig lite mat redan nu. Okej. Okay. Häng med ner till köket här till Sebastian. Sebastian har nämligen förberett en fransk nationalrätt, minsann. Exakt. Nej, men jag skulle stå här och Paul skulle stå där. Ja. Det gäller att hålla ordning på grejerna. Och då blev och mycket skugga här eller plötsligt. Ja. Kan vi göra lite liten bredvid dig? Är det vin? Eller det luktar cider? Nej, det är inte vin. För den här rätten är en av de endaste franska rätter som man rekommenderar inte att dricka vin till. Aha. Det är så mycket syra, man vill ha något som är lite lättsött, men som behöver inte vara alkohol. Och då tyckte jag att en liten äppelmus från Skåne skulle passa väldigt bra till. Mm. Lättsött, men det är inte så sött, men det är en bra syra. Och då går bra kontrast med det här vinäger som har ändå ganska mycket smak. Just det. Man känner själv nu, jag var så här, alltså, jättebra. Vi har fått lära oss att göra vår egen vinäger idag. Okay. Men ja. Det är ganska enkelt, man ska spara alla sina vinslattar. Så häller man ihop det och sen låter man det stå. Det är det som är det svåraste egentligen, att ha vinslattar. Ja. Ja. Det är det som är problemet. Helt enkelt. Folk är hur bra som är. Och såklart, får inte glömma att mat utan bröd, det är ju... Nej, det går ju inte. Nej, det funkar inte. Så jag hade lite smör och lite bröd. Vad käkar du då, Patrik? Äter du som en idrottsman fortfarande? Nyttigt och...
Nej, jag har nog aldrig ätit som en idrottsman, så att det har aldrig varit några problem. Jag äter när jag är hungrig. Ja. Det brukar räcka. Och tänker inte speciellt mycket på vad du står på? Nej, jag går aldrig upp i vikt på det sättet, så att jag kan äta det jag känner för. Så att, Tur! Men nu får du smaka det här. Har du smakat det här förut? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att jag heller har gjort det faktiskt, Sebastian. Nej, det ser ju inte så mättande ut, kanske. Nej, för jag har gjort en liten bit, ja. Men det här är en mellanrätt, en liten förrätt. Det här är ju... Mm. Vintersmaker. Försök inte bara komma på massa med... Det här är komplex, enkelt. Men det är gott. Ja, det är gott. Jättegott. Mm. Hur har ni lagt upp det nu, Patrik? Hur mycket kommer ni att träna? Vi kommer träna extremt mycket. Jag tror vi kommer träna mest av alla. Oj! Och hur mycket innebär det? Ja, det är så ofta det går. Varje dag i alla fall? Ja, förmodligen. Mm. Jag är nog den enda som behöver det med. Så att, Och Steffo då, hur var det med det? Ja, han tränar. Han behöver också träna. Ja, han sitter nog med på motionscykeln där nere, tror jag. Väldigt spännande att han har en motion. Han kommer ju ha det som hela tiden försvar, att det var därför han var med. Har jag förstått. Ja, men det är bra. Då han har garderat sig på något sätt. Precis. Det ska bli väldigt kul att hänga med dig här hela våren, förhoppningsvis. Mm. Om du får stanna kvar. Men det hoppas vi ju förstås. Som vinnarskalle vill man ju inte bli av med. Och Sebastian, du kommer väl tillbaka? Jag kommer tillbaka, jättegärna. Mm. Snart? Och bakar eller lagar mat eller fixar egen minäger? Jag har inte bestämt ännu, vi får se. Vi får se. Ja, vi kommer säkert få något kul. Mm.